Machines kicking and screaming and willing to killing, are willing to bleed. I hate a precedent trap and a festivity scene. I guess we cut off the search cause they are in the open deep. Okej, Peter Dolving, nu har jag spelat in en demoversion på den här låten och nu är det faktiskt så att jag vill jättegärna att du är med och sjunger på den här refrängen. Punkt slut. Jag ber dig. Snälla. Jag vet att du vill. Jag vet att du vill. Och du ska göra det. Och jag kommer stötta dig hela vägen i processen. Inga problem. Jag sitter här med Prop Dylan. Mina goons. Snabbt filmat. Här har du skriket. Det är bara en snabbt ihopslängd refräng, men vi kan ändra hur fan vi vill. Det är bara en demoversion som sagt. Du behöver inte komma hit, du behöver inte befinna dig på plats om du inte kan eller vill. Vi fixar det. Nu gör vi det här. You heard?